Okej, uppgiften 1104, det finns fyra stycken där, A, B, C och D. Jag kan börja med A då. 5 minus 8, eller rättare sagt säger man differensen mellan 5 och 8. Vanlig subtraktion, så har vi varmt nu då. Om man pratar om temperaturen, jag brukar prata om temperaturen, så det blir kallare, 8 steg, så hamnar man i negativ 3. Och i B då, det är redan kallt om man säger så, negativ 7. Adderar med 2 där, så har man, det blir negativ 5, alltså går upp 2 steg, betyder det. Och C då, har vi redan negativ tecken där, minus 3, eller negativ 3, och det blir ännu kallare. Det blir mycket, mycket kallare ändå då. Hamnar man i negativ 15. Och i det är kallt redan, negativ 5 grader redan, om man säger så. Och kan man tänka att det går upp, alltså det blir varmare. Det brukar bara på våren då, att det är kallt på natten. Men det är varmare på dagen, så blir det uppe 9 steg. Så negativ 5 plus 9 blir det positiv 4.